jag ska skriva om talet 2 upphöjt till 500 med exponenten 100. Och då använder man potenslagen a upphöjt till x upphöjt till y är lika med a upphöjt till x gånger y. Så jag skriver om talet 500 som 5 multiplicerat med 100. Så 2 upphöjt till 500 är detsamma som 2 upphöjt till 5 multiplicerat med 100. Som är detsamma som 2 upphöjt till 5 upphöjt till 100 på det där sättet. Och 2 upphöjt till 5 då, vad är det? Och det är 2 multiplicerat med sig själv 5 gånger. Och så får vi 2, det blir 4. 4, 8, 16. 16 gånger 2, det är 32. Så det blir 32 här upphöjt till 100. Sådär.